tjejer. Hur många av er stod en timme innan ni gick ut ikväll? Makeade, piffade håret, satte på er de här tortyrredskapen. Jag tycker hela den här idén litar med kvinnoförnedringen. Jag tycker alltså att 80-talet, vi var friare då. Det var mera fluff, det var mera rosa, det var mera girl power på något sätt. Kolla här. Thank you.